Välkomna då tillbaka till MyPlayer. Vi är tillbaka med denna serien och jag måste tacka så mycket för ert stöd för den första videon. Det var första videon på väldigt länge. Det är något konstigt med denna belysning här. Om jag släcker den här lampan så vibrerar inte ljuset här runt omkring mig, men ni ser mig sämre. Men sätter jag på den så liksom vibrerar det här, liksom det går upp här och ner. Jag tror jag kommer ha det så här även om det är lite störande, men i alla fall, nu går vi in i videon. Det var någon som frågade hur mycket jag är värd och det ska vi ta en titt på. Där har vi det. Jag är värd 43 miljoner euro. Inte dumt, 19 år, jag är 85 overall. Kolla där, attacking position är det bästa jag har med 95. Och sen kommer uthållighet på 90. Och sen kommer liksom snabbhet och bollkontroll och dribbling och sånt där. Kolla, jag har 86 i avslut. Jag kan ändå inte avsluta bollen liksom. Riktigt konstigt. Jag fick en transfer offer. När det är en timme kvar. Ska vi ta en titt på den? Everton. Ska jag det med mig? Vill ni köpa Christian nu? Sista timmen. Ska vi acceptera? Nope. Tyvärr Everton. Jag vill vara i Arsenal. Kom igen snälla, låt mig spela den Arsenal. Yes! Så ja! Vi kommer få spela mot Chelsea. Arsenal mot Chelsea. Sanchez är tillbaka, det är gött. Oj, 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 kolla in denna startelvan. Fantastiskt fin. Då så den första matchen i denna serien blir Arsenal mot Chelsea. Vi är på Stamford Bridge. Så Chelsea kommer vara riktigt jobbiga mot oss Arsenal. Jag hoppas Christian kan göra mål i denna matchen. Det är Chelsea som börjar direkt. Inlägg direkt, wow. Arsene Wenger väljer att gå defensivt. Redan från start. Vill han bara ha ett, eller vill han bara ha lika från denna matchen? Misstimar den passen och vi kan påbörja en kontring. Om vi inte tappar bollen som vi gjorde där. Och det var jag. Mycket bra. Mitten på mig. Vi lägger den där. Matuidi på skott. Vilket skott det var. Bra där. Lägger den till mig. Skott. Oh! Jag visste inte att det skulle bli så farligt. Jag var helt ur position. Nu spelar Chelsea väldigt bra här. Byter kant upp till William, eller ner rättare sagt. Vrid och vända i straffområdet, men den går direkt i check. Aj, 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 vilken boll det är. Ramirez på skott och check räddar den. Vi måste fortsätta succén från den första episoden. Eller den episoden jag la senast där vi, wow, lyckades vinna med Arsenal. Och här kanske det kan bli något. Ska vi dra på den? Ja, men snälla någon Begovic. Vi behöver göra mål på dig. Mycket bra boll. Och det är skott. Och vilket skott det är. Det där trodde jag inte. Det var från Mikel Arteta. Här skickas bollen inför Arsenal. Check har den. Christian kommer djupt ner för att plocka boll. Försöker få något spel här. Mycket bra boll till Christian. Jag tappar den för jag har tydligen världens sämsta kontroll. Och där avslutas det. Åh, vad tråkigt. 0-0. Ja, väldigt händelsefattig match måste jag säga. Det var inte så mycket som hände för mig. Tyvärr så blir jag inte uttagen då för att spela nästa match. Så ska vi se, jag tror jag tryckte något fel. Och matchen mot Crystal Palace, så väljer han att köra Giroud. Och som ni ser där så vinner Arsenal med 2-0. Det är väldigt hård konkurrens här i, vad heter det, Arsenal. Om jag inte presterar så känns det som att han väljer Giroud direkt. Här kan ni se att det simuleras även mot West Ham United. Han kör ju Giroud där på nummer 12. Och som anfallare då. Och ja, vi vinner med 2-1. Det är ju bra det. Du bor ju med 2-1. Det var ju märkligt. Även nästa match simuleras. Wow, han gillar verkligen att köra med Giroud. Arsene Wenger. Där blir det 0-0. Så här ser det i alla fall ut i Champions League. Vi ska möta Besiktas. Om det är det laget, jag tror det. Jag är inte säker. Här har vi ligan. Vi ser Arsenal leder stort. Och ja, Manchester City har en match mindre spel. Så det är faktiskt inte jättestort. Men Arsenal och City är de lagen som dominerar just nu i BPL. Som ni ser så får alltså Christian spela mot Besiktas. Det är denna Champions League-matchen som vi såg tidigare. Christian blir uttagen och vi ska spela borta då mot Besiktas. Så vi måste prestera, annars kommer den här Giroud komma in och det vill jag inte. Det är jag som vill spela. Se om vi kan runda. Ja då, och sen ner där. Oh! Det var egentligen till Matuidi. Han var i nog bättre position än Santi. In där då. Mycket bra boll, Christian. Kom an då. Santi, oh! Det var bra skott. Men det kanske kan bli något farligt. Oj, jag är offside. Åh, snälla, yes!
1-0! Vem är det som tog den? Det är Santi Cazorla. Så grym han är. Väldigt viktigt att vi får dessa vinster i Champions League. Jag vill gärna komma så långt som möjligt med Arsenal. Det hade varit kul med en Champions League i bagaget, om man säger så. Och det är också viktigt att vi vinner när Christian är på plan. För att annars blir Arsenal Wenger, nej, men vi måste köra Giroud, typ. Det kommer besiktas istället direkt. Ska de få ett svar? Nej, check har den. Inga problem. Där kan ni se, som sagt, vi förlorar verkligen bollinnehavet. Det är Besiktas som har den. De kör mycket passningsspel och Arsenal pushar verkligen inte. Aj, aj, aj. Nu har de väldigt mycket flyt, Besiktas. Nu har de väldigt mycket flyt! Man spelar ju två matcher och det här är ju ett bortamål för Arsenal, så det är ändå bra. Men vilken flyt de hade där. Vilken boll där. Sanchez, lägg till mig. Åh, snälla! Skott! Yes! 1-0! Eller vad säger jag? Ett mål! Åh, så glad jag är. Bra jobbat där, Christian. Kom igen! Nej, det är bra. Mål är mål. Det är det som är det viktigaste. Vi måste göra mål när vi är inne på plan. Det är det viktigaste. Annars blir den här Arsene Wenger sur. Vilken boll! Kom igen! Nej, jo! Kom igen! Ja, men du skojar med mig! Vilken monsterräddning hans målvakt gör. Men det här var väldigt bra. Christian gjorde mål i denna matchen, så jag är väldigt nöjd. Vi vann 2-1. Och det är det viktigaste, när Christian spelar och är på plan, att vi gör mål och att vi vinner. För i alla fall att spela denna matchen, BPL-matchen, mot Hull City. Han vill ju köra Giroud, jag tror det är för att vila Christian. Och vi vinner med 3-2. Det är Giroud som gör två mål. Så Arsene Wenger blir väldigt glad över det. Denna episodens sista match alltså är en BPL-match som vi får spela. Det är mot Stoke City och det är på bortaplan. Så det ska bli nice att spela i en BPL-match här. Jag måste säga, jag gillar denna planen. Väldigt fint. Åh nej. Frido vänder där. Han är fri. Check med en riktigt bra räddning. Skott fint här. Och så vill jag ha högen. Här kan du se hur tråkig match det är efter första halvlek faktiskt. Nej, det var Tim Matuidi. Okej. Åh, men varför sköt du där? Skott! Ja! Jag kanske inte borde skjutit från den jättesvåra vinkeln. Men det ledde till ett mål. Det är jag glad över. Kolla in där. Han gav mig en boll här. Och jag sköt därifrån. Jag brydde mig inte. Och sen så lyckades han nicka in det. 1-0 Arsenal. Ett mål är ett mål. Ja då, kom igen. Och så högen. Yes, stolpe in. Så gött alltså. Yes, det är bra. Och det är väldigt viktigt att Christian gör mål. Åh, så gött. Här har vi reprisen igen. Väldigt jobbig kamera dock. Men vi kan se där, Christian skjuter med högen. Stolpe in. Mycket, mycket vackert. Från den unge 19-åringen. Där har vi det målet. Väldigt fin kamera, oj. Oj. Nu spelar Stoke City väldigt fin fotboll och Per Mertesacker slänger sig och blockar den. Walcott. Bra där, Christian. Hitta Walcott. Lågt inlägg. Väldigt nära att det blir 3-0 för Arsenal. Där tar den matchen slut. Vi vinner då 2-0. Christian fick göra mål. Det är jag väldigt nöjd över. Här kan vi ta en titt på tabellen. Vi ser att Arsenal är på topp, men det är väldigt jämnt mellan dem och Manchester City. Manchester City har inte ens förlorat en enda match denna säsongen. Wow, vad sjukt. Så det är väldigt jämnt mellan dessa två. Så här ser det ut i kalendern då också. Innan vi avslutar ska vi ta en titt. Vi har cupmatcher, Champions League, internationella matcher. Så ja, missa inte det om ni vill se det till nästa episod. Hoppas vi kan fortsätta se Christian ösa in mål så här även i nästa episod, så syns vi på den i alla fall. Ha det gött. Lescott kan slänga sig i väggen. Han har ingen chans för Christian. Åh, fri då. Vad ska jag göra? Sweaty goal. Okej, uff. Jag trodde han missade. Wow. Okej. Nej, men det var bra. Två assist för Christian.